matcher spelade i Superettan. Hemmamatch mot Gais nu nästa på söndag. Hur är läget? Det är bara bra faktiskt. Vi vann ju mot Alkur borta, så vi är väldigt positiva och kommer in i bra form liksom mot Gais och ser fram emot mötet. Spelar mittback, höll nollan senast mot Dalkurd. Vad betyder det personligen? Det betyder jättemycket faktiskt att vi håller nollan nu. Nu har vi liksom en defensiv ryggrad, vi vet hur vi ska hålla till liksom. Och en nolla mot Dalkurd borta, det är alltid starkt liksom. Så vi vet liksom att vi kan hålla nollan när vi är kompakt och alla arbetar för varandra. Trots en nolla bakåt, finns det någonting att bygga på? Ja, vi hade väldigt bra utdelning, effektivitet nu senaste matchen. Självklart finns det alltid att bygga på defensivt och offensivt liksom, hur vi ska skapa mer chanser och så vidare. Så självklart finns det mer att jobba vidare på. Du har ju inlett här starkt första två matcherna. Hur viktigt är det med en bra start i en ny klubb? Nej, det är jätteviktigt. Framförallt liksom att komma in i bra gänget som jag gjort liksom. Och alla spelare är väldigt vänliga mot mig. Och det är självklart positivt när man spelar bra liksom. Det är ett kvitto liksom att man arbetar hårt på träningar och utanför liksom. Så det är bara att fortsätta som man har gjort nu hittills. Träningsvecka nu efter Dalkurd. Finns det någon spelare som är lite extra het som du vill att man ska hålla ögonen på? Ja, Mondi är alltid het annars. När han får sina lägen kan jag måla. Han är alltid farlig i stora ytor, så självklart finns han att hålla koll på. Sen massa andra liksom i laget som också är bra. Så vi känner att vi är i bra form allihopa inför kommande matcher och så vidare. Och fortsätta bygga på från vinsten mot Dalkurd.